Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. De är iväg. Bra inleder. 2 procedure turn. Utifrån kommer 5 reach for divinity. Där bakom följer 3 love your choice. 6 lilltösen launcher på gång. Framme som 3:e. På väg att backa sig bland de sista 8 vikens easy. I andra spår längre ner 7 dragon starfly. Följt av 4 Viggo Lama och 10 Kurt Cobain. Invändigt läget Scarlet Lee Star, följt av 9 The Spaceside. 500 meters passering halvvarvet på kilometertiden 1:15. 2 procedure turn där framme i täten följde av 5 Reach for Divinity. De följde några längder bakom nummer 2 procedure turn som 3:e 6 lilltösen launcher. Jobbar smätta i andra spår. 3 Love Your Choice. Har med sig bakom i andra spår. 7 Dragon Starfly. Påbörjat avancemang nerifrån kön kommer från 10 Kurt Cobain. Uppe för att passera 1000 meter. 2 Procedure Turn. Varvet på en 17. Ut i andra spår bakom 3 Love Your Choice. Nummer 1 Scarlet Lee Star. Allt jämt på gång där bakom nummer 10, Kurt Cobain. Provar ifrån de nedre regionerna, gör nu också nummer 8, Vikens Easy. De har långt fram till 2 procedure turn som leder ut på den sista bort till långsidan. Här är 3 Love Your Choice. På väg fram i andra spår. Ut i andra spår, 6 lilltösen launcher. 10 Kurt Cobain, allt jämt där ute i tredje spår. Men vi har där framme nummer 2, procedure turn 3, love your choice. 6 lilltösen launcher i andra spår, vidare i tredje 10 Kurt Cobain. Det är läget här inne i den sista svängen, 3 love your choice. Med ett övertag på nummer 2, procedure turn. Vidare i tredje spår nummer 10 Kurt Cobain. Man jobbar stora delar av loppet här under slutrundan i tredje. Nummer 3, love your choice leder. 10 Kurt Cobain provar ute i spåren. Allt jämt där framme nummer 3 Love Your Choice som har några längder. 10 Kurt Cobain tar upp jakten. 3 Love Your Choice. Här kommer 10 Kurt Cobain upp på utsidan med mindre än 50 kvar. Nummer 3 Love Your Choice. 10 Kurt Cobain upp på utsidan. Dessa två är sida vid sida. Det är utvändigt och hårt.
en Skoglund, tvåa nummer 3 Love Your Choice och tre nummer 6 Lilltösen Launcher. Ordningsföljden 10, 3 och 6. Kurt Cobain är uppförd av Helena Gunnarsson och Robert Larsson, ägs av ICKB Uppsala. Joakim Elving tränar. Rickard N. Skoglund körde till segern. Hederspris till segrande hästs ägare. Ja, välkomna in i vinnarcirkeln såklart till ägarna som ja, men jag tror att det är ett tålmodigt gäng med tanke på att han inte är alldeles enkel, Kurt Cobain. Men däremot så har han ju alltid visat kapacitet. Grattis till segern, Rickard. Stort tack. Och du känner ju också Kurt Cobain sedan tidigare. Ja. Inte alldeles enkelt. Han har gett oss några gråa hår då har gjort, men han har ju kapacitet och det är väl därför han fortfarande är i Jockes träning, därför att han tror på hästen och då... Extra kul att han fick vinna då med alla delägarna. Ja, verkligen. Var det en synvilla där jag satt? 1200 kvar ungefär. När du var ute i tredje såg ut som att han var nära att galoppera igen. Ja, det var nära. Väldigt nära var det. Så jag ville ju egentligen köra fram tidigare, men tempot var för bra liksom för dem där framme och med värsta konkurrenten i döden så förstod jag att jag inte skulle komma ner det. Så jag fick lita på att vi kunde köra bakifrån idag och det, så du bara löste det sen då. Nu var ju det liksom, ja men det är ju ett lopp där de inte värsta är med här om du förstår vad jag menar liksom. Men exakt som du säger, det känns som att det finns lite inombords och det är väl därför man har fortsatt. Vad känner du att det finns om man nu liksom lär sig att slappna av och allt det där? Ja men det är ju en bra häst och såklart. Han har inte tjänat så mycket pengar heller så han har säkert ganska så mycket att hämta. Om man sköter sig. Och han har ju både styrka och snabbhet. Det är väl att han har varit sin egen värsta fiende många gånger. Så att han kan säkert tjäna fina pengar här i vinter, tror jag. Vågar du lägga lastet här 200 kvar? Nej, alltså jag släppte av lite grann sista 100. Jag tyckte jag hade så pass bra fart så jag skulle hinna fram ändå. Men jag använde inte pisken på att hela upploppet. Utan jag knackade lite lätt med vänstertummen och lagom för att vi skulle måtta innan. Okej, det kändes lugnt då? Det kändes lugnt, men det var hårdare. Ja, det är bra, Rickard. Grattis i segern. Tack, tack. Så är det. Och ägarna på plats här, ska vi se om vi kan få lite fotografi ute också. Om ni smyger ut bredvid hästen lite försiktigt. Ja, det är bra. Och... Ni på rummet här också. Kan man slå över på liven, ATG Live, så kan man följa ifrån Umeåkers tävlingar. Där är nämligen Jocke Elving mycket stor favorit i nästa lopp som startar om 3 minuter på Umeåker. Kan bli ny seger för Elving som redan har 2 här idag. Då är det Chasing Neon Rainbow som ska starta. Det är om bara några minuter uppe på Umeåker alltså. Okej, strax segerdefilering. Kurt Cobain, Rickard Skoglund.